Andreas Andersson, säsongen är över. Hur mår du just nu? Ja, man mår både bra och dåligt. På något sätt är det skönt att säsongen är över, för det har varit en upp och ner säsong. Samtidigt som det är alltid en tomhetskänsla när säsongen tar slut. Och man vill ju såklart inte avsluta en säsong utan att vinna någonting. Så det känns både bra och dåligt på något sätt. Men man får lång tid att ladda om här nu för nästa säsong, så det får man se som positivt. Mm. Hur skulle du vilja summera din första säsong så här i Nordamerika? Jag har varit lite upp och ner. Fick en bra start här på training camp, tyckte jag. Men det har varit lite upp och ner. Men vi har haft ett jobbigt år. Förlorat mycket matcher. Och man har fått lära sig jäkligt mycket nya grejer. Speciellt här uppe i NHL. Det är lite annorlunda jämfört med vad man är van vid. Både på och utanför isen. Så man lär sig mycket nya grejer. Och bära med mig i framtiden, så vart det tufft men lärorikt. Vad känner du att du har utvecklats mest? Jag tror det är mycket på isen men också mycket utanför isen. Man har växt som människa och lärt sig att leva i en stad som New York. Det är ju en utmaning bara det liksom, med all rush och allting som är här. Så jag har lärt mig mycket, men framförallt hockeymässigt då, så är det de små detaljerna. Om man har fått spela mot de bästa spelarna, spela här mot Crosby igår kväll, så studera många bra spelare och träna med bra spelare varje dag. Och träna med Henke också varje dag, så är det ju en av de bästa i världen. Och skjuta på varje dag, så man har lärt sig jäkligt mycket och väldigt lärorikt. Är det som har varit roligast, att spela mot de här superstjärnorna? Ja, men lite så är det ju. Det har varit kul att spela mot de bästa spelarna såklart, och sen även spela i Garden där borta. Det har ju varit coolt också liksom, inför publiken. Det är alltid fullsatt och bra tryck. Men det har varit häftigt att se alla bra spelare verkligen. Man inser hur svårt det är att vara på toppen. Vad har varit tuffast, tycker du, under den här säsongen? Det tuffast, alltså, när man summerar, har ju varit där det förlorat så mycket matcher. Och man känner att man är en del av det, att vi förlorar. Och det känns ju aldrig bra såklart. Det går ju ut över mycket utanför hockeyn också. Mm. När man förlorar och inte spelar bra liksom, så det har varit jobbigt, men samtidigt så får man se det som en läxa liksom. Jag har förlorat, både vunnit och förlorat saker innan i min karriär, så man får se det positiva i det om det finns något när vi summerar det här om en vecka, men vi får ta ut det bra i det. Och den här staden, som sagt, nu står vi på en rätt mäktig takterrass här i huset där du bor. Hur har du anpassat dig till det här? Ja, men det har varit lite svårt liksom. Man är från lilla Kungälv i Göteborg, så det har varit lite svårt, men det är ju fantastiskt. Det är få förunnat att få bo här och bara spela i NHL liksom. Men jättehäftig stad, och jag försöker suga in det varje dag och bara njuta helt enkelt. Mm. Har du någon favoritplats i New York hittills, förutom Madison Square Garden? Favoritplats i New York? Ja. Det finns en del bra restauranger, jag brukar hänga en del på. Väldigt många bra restauranger finns det, så det är svårt att säga. Men dela någon av dem, måste jag säga. Det är rätt trevligt att gå ut på kvällarna och kunna äta lite goda middagar och umgås med lagkompisarna. Så jag får nog säga att någon av restaurangerna i stan är min favorit. Mm. Och du fick ju avsluta säsongen här uppe i NHL och försökte ju såklart ta din chans att visa vad det går för inför nästa säsong. Vad tror du om dina chanser inför nästa år? Nej, men det är sina bra, tycker jag. Jag tycker jag gjorde bra ifrån den här sista delen av säsongen. Och tog chansen, tycker jag. Fått mer och mer förtroende ju längre säsongen har gått när jag varit här uppe. Så det har känts bra, tycker jag. Men man är ju såklart inte nöjd.
Speciellt inte när jag har gått som det har gått med upp- och nedspel och mycket förluster. Så vi måste bli bättre och vi har många unga killar som måste ta kliv och visa att vi vill vara här och att vi är för att stanna. Mm. Nu väntar en sommar med träning såklart, men också kanske koppla av lite och sånt. Hur ska det bli att komma tillbaka till Göteborg? Nej, men det ser vi jätteskönt. Faktiskt köpt lägenhet i Göteborg nu, så stadgar mig lite inför framtiden och kommande lockouter förmodligen. Så det ser bli jätteskönt. Jag har inte varit hemma så mycket på de två senaste somrarna, så det ska bli riktigt skönt att få komma hem och ta vara på lite svensk sommar förmodligen. Eller förhoppningsvis och bara njuta helt enkelt. Vad ser du fram emot mest att göra i Göteborg i sommar? Ser fram emot mest i Göteborg? Bra fråga, det är mycket, men jag tror det är mest träffa kompisar och familj och vara hemma och ska se. Jag har inte varit inne i min nya lägenhet faktiskt, så det ska bli kul att se den. Jag har bara sett den på bilder, så får jag säga familjen, min nya lägenhet och bolarna är det som lockar hemma på just nu. Mm. Är det familjen du har saknat mest när du har varit här? Ja, alltså jag har saknat vardagen, skulle jag säga, just det enkla i Sverige och kunna, du vet, allt är så enkelt här borta, så det är tidsskillnad. Jag kan liksom inte ringa mamma och fråga hur man tvättar när som helst, utan man får lära sköta sig lite mer på egen hand. Nu har jag bott själv hemma i Sverige i och för sig ett tag, men det är ändå inte riktigt samma sak. Det blir mer att man får ta saken i egna händer, och det har varit lite svårt ibland, men man har lärt sig det också. Vad har du saknat mest med Frölunda? Oj, ja, det är mycket. Jag är väldigt ledsen att jag inte fick avsluta säsongen i Frölunda förra året. Jag hade stora förhoppningar att få spela ett slutspel i Skandinavium och verkligen få lyfta bucklan i Skandinavium. Det tror jag vi hade kunnat ta en god chans att göra förra året, och det var tråkigt att man inte fick vara med på den här resan, och det kändes som att vi hade något bra på gång där. Ja, det är mycket man saknar, såklart alla runt omkring och just den här tryggheten och vara hemma på något sätt. Förhoppningsvis så korsas våra vägar någon gång i framtiden, och så får man ta vara på det längre. Tusen tack, ha en jättefin sommar. Tack så mycket.